Här har vi synsten, våran ankarlina avsedd för manuell hantering av ankare. Den är helt blyfri. Vi har en flätad lina, vitt och orange, som syns väl i vatten. Och i slutet så har vi kätting, gammalt klassiskt hedligt. men vi har försett den med ett sånt här band som gör att den inte lämnar några märken mot relingen när den glider över där. Kommer även i svart och vitt om man hellre vill ha det.